cross site Scripting är en av de stora gisslorna som vi har att brottas med när vi gör webbsidor. Har vi någon form av ett formulär? Har vi någonstans en användare kan skriva in någon information på? Eller det behöver inte vara ett formulär. Det kan vara adressraden. Har vi något sätt där användaren har möjlighet att skriva in någon data på så har vi skapat oss en attackvektor in i det vi vill skydda. Jag tänkte vi tar och pratar vidare lite grann om cross-site scripting och vad det kan innebära. Vi har ju nämnt eh, funktionen VPDB Prepare som vi kan med lätthet använda oss av för att snygga till frågan. Vi kan till VPDB Prepare skicka in ett normalt potentiellt farligt uttryck men det WPDB gör är att den skapar en harmlös version av uttrycket. Om vi undrar vad är den här harmlösa versionen som har blivit skapad med hjälp av VPDB Prepare så kan vi helt enkelt ta och skriva ut den här. Så om vi kör Echo på en rad som har blivit genererad av BPDB prepare så kan vi helt enkelt skriva ut frågan för att se på skärm. Vad var det för någonting som uppkom här? Väldigt mycket av sårbarhetsjobbet som man jobbar med när man har och driftar en WordPress-sida, speciellt innehållande pop kod som man har tillverkat själv handlar i stor utsträckning om att tvätta input. Tvätta input handlar till väldigt stor utsträckning om att du tar en input, var den nu kan tänkas komma ifrån, och det du gör är att du tvättar den, vilket betyder att du tittar på indatan du fick och försöker på olika sätt att göra harmlösa versioner av det du helt enkelt fick. Jag tycker vi tar ett litet exempel på det där. Escapa en sträng är någonting som man normalt sett gör. Vi har en funktion som heter esk e Vad gör den där för någonting? Eh, om vi tittar på den här funktionen så består den av tre stycken delar. esk understräck är prefixet som används på alla funktioner i Wordpress som på något sätt escapear saker, det vill säga gör harmlösa versioner av potentiellt farliga saker. Att är den del som vi vill escapea. Om vi har till exempel olika attribut på en tagg som vi vill se till att eh, inga konstiga saker ska kunna komma in den vägen så är det Esk som vi använder för det här. Den här sista understreck E har att göra med internationella översättningar och liknande. Om vi har en funktion där vi potentiellt kan fylla i farliga exempelvis persiska tecken så funkar ju inte den normalt sett med den vanliga escape funktionen vi har eftersom den vanliga escape funktionen inte pratar persiska. I sådana fall så kan vi då berätta att det är den persiska motorn vi vill använda för att escapea strängar. Jag tyckte vi tar lite exempel på hur cross-site scripting funkar. Låt oss säga att jag har en snuttkod i ett tema jag har gjort och det jag vill är att man ska skriva ut titeln på sidan så glad i hågen skriver jag H1 och så i POP taggen Echo title. Vad kan gå fel i den här? Låt oss säga som så här att eh, det här var ju ändå ett dåligt exempel så låt oss säga att någon har som titel på sidan gjort ett litet skript som skickar ut en liten alertruta och när jag väl sen väljer att skriva ut den här title på sidan. Ja, vad händer då? Jo, en alertruta skickas, alert skickas ut med hjälp av Javascript. Så det här är ett enkelt exempel på när det är dåligt att använda oescapeade saker och ting. Förhoppningsvis så är det den som har gjort sidan som även skriver in titeln på sidan men vi får hela tiden tänka större att någon annan skriver in titel på en sida. Nu var skriptet eh, ganska snällt ändå. Det enda skriptet gjorde var att skicka ut en alertruta till alla som besöker sidan. Mycket värre saker kan man ju hitta på än så där. Hur skulle vi då göra en sån här Eko-title på ett lite säkrare sätt. Ja, faktum är att det är lättare än man tror. Här har vi en skyddad version istället. Istället för att bara på den sista raden där skriva ut Eko-title, så kör vi Title genom en funktion som heter ESC HTML. Det den där gör är att den tar generell HTML och escapear den, det vill säga byter ut förekomsten av potentiellt farliga saker mot harmlösa saker. Resultatet av den där ser vi i bilden där nedan också. I det som skickades in det här skriptet så fanns det potentiellt farliga tecken. Den här första tecknet, den här starttaggen, det är ett farligt tecken. Vi ersätter starttaggen med och lt semikolon. Och eh, som ni vet där och LT semikolon betyder en starttag. Det är den harmlösa versionen av en starttag. Det är de här escape funktionerna normalt sett gör är att titta på potentiellt farliga tecken som enkelfnuttar och taggar och så vidare och ersätta dem med harmlösa versioner som på skärm ser likadana ut men inte kan ställa till med någon skada så att säga bakom ytan. Att sanera data handlar helt enkelt att den datan som du tar emot den ser du till att tvätta ren. Så att den datan som du lämnar ifrån dig garanterat inte innehåller potentiellt farliga tecken. De här farliga tecknen som vi pratar om, de här potentiellt farliga tecknen är ganska få. Startmåsvinge och slutmåsvinge är farliga tecken. Startkrokodil eh, och slutkrokodil är farliga tecken. Enkelfnutt är det farliga, dubbelfnuttar är det farliga och tecken är farliga. Det finns en ganska begränsad mängd tecken som vi kan se som farliga och det de här escape-funktionerna gör är att ersätta potentiellt farliga tecken med harmlösa varianter som på skärm ser likadana ut. Men vi har tagit bort gaddarna så att säga. Det är bara tecken. De är inte längre farliga. Om du tycker att det här är lika spännande som mig så finns det här en del olika länkar. Du kan läsa in dig lite mer på olika säkerhetsrelaterade saker vad det gäller wordpress. Kanske framförallt rekommenderar jag länken längst upp, data validation som finns som alltid på wordpress, codex. Det är inget farligt att tillverka plugin så att tillverka teman för wordpress det är inget farligt alls men vi behöver tänka säkerhet när vi gör de här sakerna. Om vi inte tänker säkerhet så är det mycket troligt att vi lämnar en lucka öppen en lucka för en potentiell attackerare att ta sig in igenom helt enkelt. Tack.